hoping I'll be shameless of my fantasy. Or to say it after and scare me. Fantasy. Yes, oh, I've been born. I think that more day fantasy. Don't let them love you, got your life. Tack så mycket! 1986 så gick det en pojkdröm i uppfyllelse från den här lilla killen. Och jag fick nämligen vara med i Melodifestivalen! Ni vet, när det var Melodifestivalen, det var en tävling, 10 låtar, fick man inte vara med då åkte man ut. Så enkelt var det. Och vi kom faktiskt på 3:e plats. Ja. Ska vi göra så här? Ska vi ta en refräng? Ni, min gitarr och jag tillsammans. Bara så här lugnt och fint. Ska vi göra det? Oh,
svar. När du satt och tog min hand någonstans emellan Dovercafé. Någonstans emellan Jag håller med Lasse här förut. Jag är grymt djupt imponerad. Ni har stått här sedan två de flesta av er. Det är helt magiskt. Vad duktiga ni är! Fryser ni? Nej, det stod ganska tajt, jag vet. Det får man vara glad för. Vet ni? Vi hade en ganska brokig karriär. Vi hade freestyle, vi blev style. Och sen så gick jag och min kära vän Christer olika vägar. Han gjorde sin första singel. Jag gjorde min första singel. Vi släppte den ungefär samtidigt. Och vi låg faktiskt etta och tvåa på topplistan samtidigt. Jag tycker det är värt en applåd. Ja, det är en av de saker jag faktiskt mest stolt om. Jag hade varit extra mycket stolt om jag hade legat etta. Alltså. Man kan inte få allt, eller hur? Det hänger utanför min dörr. Och den går så här. Är ni med? Busser med? Nästan vita, men vad måste hända? Jag känner dig, yeah. Du vet att vi har längtat, till att du har saknat, saknat mig. Jag har kommit för långt, min vän, förvända olje. Så ge mig en chans att förklara. Ingenting kan få mig att sluta nu. Och vi har fallit genom eldar, inte genom stormar. Jag och du, så kan vi glömma det som är hänt. Ställa upp det dåligt. Jag kommer när du ser väldigt väl. Ingen annan ser dig. Och kommer alltid be mig hänga utanför din dörr. Oh, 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 lika het som förr. Oh, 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 hänga utanför din dörr. Tills allting har ordnat sig. Och jag säger oh, oh.
Tack! De flesta artister och band som spelar här ikväll, de har liksom en låt som de har lite extra att tacka för. Du vet den där låten som kickar av allting, som får allting att hända och alla ens drömmar går i uppfyllelse. Det här är min låt. Den går så här. Är ni med? Så gott det går. Men när du tittar på mig ibland, river du muren som jag byggt upp. Vi går i första ring och jag fattar ingenting. Jag borde lyssna bättre, men vad ska jag ta mig till? Men det är något som jag tänker på i din mjuka jobb som kan bli min. Jag vill, vill ha dig i mörket hos mig.
Orkar ni en låt till? Ni vet, i den bästa av världen brukar man säga. Ni vet, det finns ett speciellt ögonblick som jag verkligen önskar att alla fick vara med om. Ni vet det här, när man ser en annan människa för allra första gången. Man ser varandra rakt in i ögonen och så vet man, nu jävlar händer det saker. Det hände mig, jag fick en fantastisk fru, jag fick underbara barn som ligger hemma och väntar på mig. Livet kan bli fantastiskt, bara man har ögonen öppna. Den här låten handlar om precis det ögonblicket. Och den går... Jag ska börja själv. Ja, gör det. Är det som inte är lätt och som det är? Jag vill höra mer! Tommy Ekman!